Ja, du Du är chefi. hög över Jag har bit andra. mexikanare. Nej, men jag ser som det. Nej! Sluta. Åh! Upp. Nu måste du gå så här. Du måste springa runt där. Och köra lite jävla. Titta nu. Har du pris? Ja. Ja, jag skjuter. Wow! Nej! Klarar du det? Ja, nu ska jag springa upp. Jag med. Jag har polisen. Där kör vi parkour. Yes, jag kommer. Med oj, jag ramlade ner i en springa. Jag är på väg upp. Oj, jag var nu skakar jag här. Man. Åh nej, jag kommer inte bättre ner. Och så spanar jag en... Ja, jag kommer glida ner fast det blir roligt. Titta, nu springer någon så konstigt. Oh, ja. Nu är det trappsteg, nu borde han kunna gå. Jag ska snipa eller? Nej, jag har inte det, snälla, jag hoppar in passiv. Sluta. Vad är du? Är du sprang ner igen? Why? Sluta! Du kan skjuta den rallan. Vad sa jag när jag sätter den? Det är bara en stor röd boll som jag har ingen aning om. Wow! Du kan få ett diplom. Var står du? Där! Nej! Jag såg bara ditt namn. Okej, jag ska rulla på sidan. Det här ska bli episkt. Ska jag rulla på katten? Jag gör det hela tiden. Och jag går bara längre ut efter varje rulling. Åh, jag där, jag där. Uff, jag rullar upp igen. Sluta! Det är inte kul om du skjuter mig. Gabby, kan du sluta skjuta mig? Stanna. Jag försöker bara skjuta den röda lampan. Ja, hoppas inte du skjuter mig. Jag håller på. Kom upp istället för att stå där. Men jag är längst ner i tjuven, tror du att jag kommer. Hej då. Like too close, ha? Du hörde vad jag sa. Till vem? Till dig. Till dig. Till livet. Jaha. Jag kommer vänta dig. Jag är här. Nej, jag har börjat med taklucka. Jag har en bil för 5 miljoner. Wow! Vi ser orten ut, kan man säga. Vadå waypoint? Vart ska vi? På bron. Wow! Ja, men jag ringer in. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska ringa en bil. Kan du ringa in min också? Jag måste köra. Vadå ringa in din också? Jag ringde in... Fyrhjulingen. Ja, men du. Nej, jag ringde en raketbil. Så vi kan... Du vet det här, sluta! Dit ska du. Nej! Nu... Nu råkar jag... Vill du spränga min motorcykel? Nej. Men jag vill inte spränga. Ja, men... Skjuter man så... Med sitt... Skjut... Nu kan inte jag prata. Skjuten med salt shotgun. Och vad nej, var är den? Nu måste jag säkert vänta 5 minuter. Åh, så där är den, tack. Nu förstår ni.
Nej, det ska jag stunt och runt. Vad kan vi köra? Jag vill också ha en raket i första. Nej, det var väl tvärtom. Och det var väl att join vårt crew. Vad roligt 2 dagar. Gaugang. Ska du åka med eller ska du... Ja, jag får åka med i 4 minuter. Åh, dörren är redan borta. Alltså, är du seriös? Vad jag du kan köra inte var en sekund utan att vara jagad av polisen. upp på hotellet! Varför gör du så? Nu flög du av. Jag ramlar. Kör! Sluta! Du får inte åka med. Titta först första. Oj! Jag ser ju kriminell. Det ser ut som en snubbe som skulle kunna vara på ett barnkalas eller på Halloween. Okej, vad jag lönner mig. Wow! Hej! Välkommen till min kanal! Är det du som gjort en Gabrielslätt? Så min kontroll gjorde. Är det du som har gjort den? Välkommen till min kanal! Välkommen till Gabriels liv! Han är kung. Shoutout till Gabriels liv! Välkommen till min kanal! Titta, jag sparglar. Jag pekar finger mot muren. Well. Wow! Oh nej! Nej! Oh, bra. Gabbe, wow! Gabbe, jag är beauty och du är beast. Jag flög ut! Gabbe, det finns en film som heter Beauty and the Beast. Jag är beauty och du är beast. Välkommen till min kanal, välkommen till Gabrielsi. 1 minut och 50 sekunder. Bostad! Jag kommer. When you try your best but you don't succeed. Varför måste jag göra så bra? Vadå? Gabbe, slippa dumma folk. Vi är inte... Titta nu. Wow! Det här var coolt. Kan man göra det på denna? Vänta. Så still! Så, nu kör vi. Nej! Det går inte. Du får ju spara bussen till det. Ja, men. Kommer inte så långt. Kompis, det går bra nu. Alla som säger att någon står alla djur i marken för att kunna boosta, det är ju bara bullshit. Välkommen till min kanal, välkommen till... Ja! Yeah. Nej! Aj! Oj, kör! Hej, titta! Stanna! Kärringen, hon vill ha boost! Jag vill ha boost! Boost! Kolla, jag sköt mig på knät! Ska jag plåstra om dig? Nej! Kom! Den skjuter på tanklocken. Äsch! Jag tar han. Stopp! Hur lyckas du, människa? Oj, Jesus! Fråga mig inte, jag sköt ett sniper. Titta, där är ju polisen. Kolla, fuck jag innan jag pickar finger mot den. Jag har bott på skylten där. Varför boostar du inte? Nej, nu kan jag ringa in min tra. Jesus Christ. Kör vi boys! Va? Delivery in progress.
Och den kommer säkert till Libras precis framför det här skåpet. Har du din motorcykel? Välkommen till min kanal! Välkommen! Vad gör Nej! Jag kommer upp, bror! Nej, jag kommer landa i vattnet! Hej då! Jag landar nu och Jesus! Rocket car versus rocket car eller rocket voltic. Jag ska stå stilla så när jag kommer på en av mig. Nej, jag flög av här. Jag stod stilla. Jo, så är det faktiskt. Man kanske bara ska ta boost innan. Om jag... Åh, 4 minuter. Hoppas kom och hämta mig. Kom här. Oj! Tjena. Här! Tjena. Här kommer min pickup. Så, nice. Kör, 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 kör. Upp på bron! Vad är detta för ställe? Ja. Så konstigt ut. Åh herregud. Aj! Den är bra. Tell me why you hurt. Tell me why. Titta! Jag kommer sätta dig. Nej! Nej, jag flyger där. Ja. Oh, ah, oh, tjika tjika på. Titta vad snyggt jag landade. Ja. Oh, ah, ja. Tell me why. Tell me why. Vad gör du? Du ska ju boosta när du kommer fram, inte nu. Jag skulle göra wallride. Boosta precis vid, innan hoppet. Boosta! Oh! Nej! Vad gjorde jag för att jag flög av hela? Åh! Vänta. Alltså telefon. Just att det försvinner. Åh! Vad heter den här låten? Tell me why! Har du aldrig hört den? Backstreet Boys. Jag vill komma härifrån! Åh nej! Tack vad gör lov. Du människa? Nu har lite Backstreet Boys. Har du inte hört denna? Jo då. Nej! Jag kan inte boosta. Hej, nu kanske jag... Men nu är du far från att sitta och bli rod. Gör du! Kör närmare en... Aha. 40.
40 sekunder. Åh, kosta. Kicka in boost. Du boost, du boost. Boosta telefonen. Titta nu, man kan boosta när man ligger så här. Man måste ha alla hjul i marken. Vad är det här för skit? Ah! Oh yeah, Och sen på bron! West Coast Nej! Classics. Ska vi köpa Flallow FM. Get high to Flallow FM. This is not a fucking movie. Den här då? Gossa! Boosta! Nej, då kommer han bara flyga upp. Boosta! Komma upp! Boosta! Boost för tjejven! Boost! Boosta! Boosta! Jag ser ut som softis och du ser inte ut som whippet. Men! Du ser ut som Pagan Min från Far Cry 4. Så gossa, boost! Ja, this is not a fucking movie. Nej, superhero. Du ska ta motorcykelvägen. Du satt och lukta på din hand. Lala FM! Flallow FM. Get high to Flallow FM. Vi kan titta en Vi kan titta en Snoop Dogg på West Coast Classics. Nej. Wow. Den här var på hur länge som helst på Rock Radio. Vi kan titta vidare på någon stopp. Här! Här ska man ju köpa på... Okej, det var inte sånt. Ursäktas. Wow. Nu kan jag ringa, tror jag. Hoppas jag. Då blir det lite stunt runt med Rocket Voltic. Rocket Voltic. Wow. Simma. Här är min Rocket Voltic. Ska se vad det är under den. Shit, den är här. Jag är med den. Ej, det är fiskar. Jag ska drunkna tillsammans med den. De körde igenom en sten. Hallå, det är fiskar där. De körde igenom stenar och skit. Ja, drunkna vid den. Åh, nu måste jag upp. Upp. Fort. Klarar du? Ja. Jag ska på båten. Va? Den stora containerbåten. Ja. Det är vattenläcka. Man kan ju ännu mer vattenläckor. Va? Jag sitter fast. Man ramlar utav dem. Kom! Jag kommer. Det är fräckligt på dig. Det är ett vattenrör som går och så sprutar det vatten av dem. Om man går in i vattnet så... En bajs. ...ramlar man. Hopp. Oj. Wow! Nu är jag under båten. Shit. Åh, jag har klaustrofobi för tjuv, verkligen det. Åh. Titta nu tar jag en dusch av vad fan för dem här. Vad är du? Jag är uppe på båten. Ja, jag är under båten. Kom upp! Nej, mellan! Ah, klättra på björn! Åh, fy vad äckligt det är. Jag kommer ner! Nej, jag kommer upp. Oh. Jag har en vattenkran och skriver. Nej! Wow! Det var nät här! Tjur!
Annars har jag ramlat för det. Är det nät här, Hugo? Man kan hoppa i nätet. Är du uppe? Kom nu. Nät. Titta, jag ska på ner nätet. Kom! Hopp! Det är nät här. Kom! Vi ligger oss och söva. Titta. Kom upp, nu ska jag visa den här rumliga saken. Gå under. Men vad gör mekanik? Gå under där. Kom, nej här. Vänta. Vad gör jag? Ringer. Jag vill stand to rent med matches. Nej, vänta på. Lyssna. Kom. Alltså mekanik för tjuven, jag ska anlita någon annan. Kom! Gå där! Gå där! Jag kände first person. Man kan skjuta sönder det, titta! Ställ dig där! Ställ dig under kranen. Wow. Eller ställ dig under röret. Ställ dig! Där! Wow! Nej, men jag slutar. Aja, det händer ingenting. Man kan vara typ två år på en gång. Nej. Nej, nej. Sluta. Nej. Jag ska se att du aldrig kommer upp. Om jag hoppar in i... Det går fortfarande inte. Va? Får du inget vatten på dig? Ah. En lappus. Så. Wow! Okej, det är kapten som talar. Alla ombord får röka. Så duschar man på detta fartyget. Ja. Okej. Men vill du tuta? I can take it in English. If you want to, I can take it in English. So if you don't understand, I can prata with you. Hopp! Ah! Nej! Nej! On this boat we do parkour and shit like that. So now I try to jump on boat. Whoa! I snobbel gubbe dog. On this boat very many people dies. Yeah. How here we see rotted blood from our friend Snubby Gab. Snubblish Gablish. For about 1 year ago. He did that. Sluta. This boat here we you, ain't lost. Here you have the shower and this is where you clean yourself. I am clean, okay. Jag måste ta på mig. Nej, sluta! Just look at my chest. Jag håller på att dö. Jag håller på att dö. Sluta tuta! Oj! Jag måste ta på mig badkläder. Jag ska bada. Där står en vakt, jag ska skjuta honom. Badkläder? Jag också badkläder. Hopp! Hej. Sluta! Jag ska dyka. Titta nu. Vänta. Du kommer dö. Hopp! Jag klarade det! Wow! Jag överlevde. Jag dök rätt ner i vann. Var finns steget? Hopp! Exakt hur det är. Här är steget. Hopp, inte neråt.
Klaustrofobi. Sluta. Nej! Vad gör du? Oh, wow! Shit, vad coolt! Oh, it's very nice! I like to spring and shit, you know. I have tattooed hold boat, my body. Hold my body. So I can see very nice out. So I think we're gonna bada. Oh shit. I have like $262. I don't have so much pengar. Vi like to pour core. Ja, jag sätter sticky bombs över hela skiten. Ja, vi har sprängt den här. Oh shit. Jag har lekstugor. Kom och titta, det är asstora vågor här. Skjut jag är rädd att någon ska komma på land bara. Wow, vad nära. Det var kul. Åh, nu spanar jag ännu längre bort. De har ju sett upp längre. Oj, sticker bomb. Jag ska kasta dem och sätta dem på. Hej! Wow! Oh, mäktigt. Så. Mäktigt, ja. Kom och titta. Nu ska jag se. Mechanic, svarar inte du så kommer jag aldrig mer. Jag sitter eller det var inte riktigt som. Oj, jag råkade kasta en på sten. Alltså, Mechanic. Wow! I see you! Dör de inte nu, du blir... At this boat we give you $1 per hour. Yeah. And that's very much for us. Isn't for you? Oh, fuck you. We are very fun in this boat. Nej, sluta! Titta! Dick! Ner! Jag ska kasta en granat och dyka ner. Nej! Jag hörde dig! Spräng! Titta nu, Hugo! Titta! Ja, wow! Wow! Mäktigt! Det var fint jag har målat. Wow! Den la sig på bojan. Tycker jag för jävligt. Nej! Du är min. Jag är en pöl. Jag ska ha en till pöl. Nej! Lägg av! Vad gör du? Jag dör. Det är min pearl. Eller min jerrycan. Ja, men du ska få en pearl. Vad åt dig? Så. Tack. Så. Okej, nu är det fred. Vi kan elda ditt blod. Sluta försök. Om du försöker skjuta mig med en sniper, det är inte kul. Blodet brinner! Det var jag. Ja. Jag tänkte det började brinna. Vad tog pölarna vägen? De försvann då. Sluta. Vad försöker du ta död på mig? Nej! Wow! Såg du? Vi kör hockey med den.
I have two. This is two balls. Vi kör fotboll med den. Kom. Nej, alltid. Den flyger åt och den vägen. Titta vad fint jag gör det. Slut! Du har I'm TNT. I'm dynamite. Nej! Är aj, du? Förlåt! Alltså seriöst, spräng dem innan jag aldrig spanar. Ta en eld på dem då. Vänta, jag ska... Don't boy now! Wow! Jag boy now jättemycket. Sluta! Nej, lägg av! Jag ser dig. Kan jag få min jerrycan eller? Den är slut. Vad idiot. Gabbe! Gabbe, kom hit, jag vill prova. Nej. Jag vill prova på dig. Klättra den på huvudet. Nej. I'm TNT. I'm dynamite. Gabbe. Wow! Det var Gabbe. Jag vill sätta den på mig själv. Jag ska kasta den upp i luften. Gabbe. Kan du sätta den på mig? Och så går man nära någon online-spelare. Ja, vi får avsluta här, det blir så långt. Ja. Ja, hej.